Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen. Fredag den 29 maj så träffar vi Färjestad i Bryngfjordsbacken i Skåre i Karlstad. Det är hård försäsongsträning upp för backen som gäller. Många av nyförvärven inför säsongen var också med och ni får träffa fem av dem här. Jakob Nilsson, ny i Färjestad, berätta om dig själv lite. Ja, vad ska jag säga? Jag är 26 år gammal, kommer ner från Blekinge, Sölvesborg. Varit över i Nordamerika 2 år innan dess. Ja. Det vill jag. Ja, en full säsong alltså, eller med Mora där och många matcher i Tre Kronor också. Ja, det gick ganska bra det året där och fick ju nöjet att representera Tre Kronor med, vilket var väldigt kul. Var det enkelt att välja Färjestad? Ja, men det tycker jag ändå. Jag hade en bra konversation med både Johan och Peter och sen just sättet Färjestad har spelat på tidigare år och varit med och slagits om toppen och ett SM-guld, så det var ett ganska enkelt val. Så du tränade lite grann med en kille som var här och hade en rätt stor roll under några år, Marcus Paulsson. Jo, vi är väldigt nära vänner. Vi bor väl 10 minuter från varandra där vi kommer ifrån, så vi umgås väldigt mycket. Så han har berättat en del. Han vet hur det är kort. Ja, det gör han. Målning för rösten bara. Tillbaka till landslaget då, eller så här, eller vad, hur säger du? Jag har sagt det, först och främst nu vill jag bara komma igång här med Färjestad och göra det så bra som möjligt här och sen allt annat är en bonus, men mitt mål är att prestera i Färjestad nu. Du trivs då? Det gör jag. Väldigt positivt överraskad är jag. Olycksell, Linköping, du var i Färjestad? Yes, nej men enligt mig bra val. Kul att komma till en ny förening och få testa på lite ny miljö. Det är så flera av de här yngre spelarna som är talanger här får en ny miljö och ett nytt avstamp. Ja, nej men exakt. Jag har haft en jättebra tid i Linköping, men någon gång i karriären vill man väl kanske testa på och utvecklas ännu mer och känner att jag kanske kan ta de stegen just här i Färjestad. Berätta om för de som ser här om dig själv som spelar då? Nej, men spelar med ganska mycket frenesi, mycket fantasi och gillar att ha mycket puck och utmana och vara lite kreativ. Det är väl mitt signum och har även börjat skjuta lite mer nu förra säsongen och visade sig vara väl och fick göra lite fler mål. Så ska försöka skjuta ganska mycket också, så det är väl just de två grejerna som jag ska försöka bistå med här i Färjestad. Första tiden i Karlstad då? Nej, men jättefin stad. Jag trivs jättebra, jag och min sambo där. Vi tycker det är jättekul att ha flyttat hit. Ja, Jakob Petersen, första tiden i Karlstad, vad säger du? Nej, men det känns jättebra. Jag har kommit in väldigt bra här i gänget. Alla är väldigt sköna killar och väldigt bra stad och bra ledarteam och allt sånt. Bra träningar, så det känns väldigt bra hittills. Vart i Frölunda något år här nu då och kände också att du ville kanske ha ett miljöombyte och något nytt? Ja, precis. Jag kände att jag behövde ett miljöombyte och testa något nytt helt enkelt. Och då kom Färjestad upp som ett väldigt bra alternativ med allt runt om och spelet här och allt sånt. Så det kändes som ett väldigt bra alternativ. Berätta om dig själv som spelare då? Nej, men det är väl en tvåvägscenter som gillar att ha mycket puck och fördela pucken. Och även kunna lita på defensivt men även kunna producera offensivt. Ja, Henrik Haukland, välkommen till Karlstad. Tack så mycket. Du spelade ju tidigare i bland annat Leksand och Timrå och så, men sen har du haft 2 säsonger i Finland och där släppte du ordentligt för dig. Jag hade två fina år i Finland som jag utvecklats mycket, jag fick spela mycket och som sett tillbaka på med stor glädje, så det var väldigt kul att åka dit. Det var ju inget topplag egentligen, men då är det en väldigt bra statistik. Ja, vi var ju tippade lite lägre ner på tabellen, ja, men jag såg redan på första gången att vi hade ett bra lag, så vi
vi hade varit med, och om det hade blivit något slut på hade vi varit med och utmanat det, absolut. Mm, hur kom det sig att du valde Färjestad då? Det är många norskar som spelar här. Ja, nej, det var en av de största klubbarna i Europa som alltid vill vinna, och en jättestor förening. Så för mig var det väldigt smickrande att de ville ha mig, så det var inget svårt val för mig. Mm, Färjestad senast guld 2011, har du koll på målvaktshistorien i klubben? Ja, såklart. Jag har lite koll på målvakten såklart, men som du sa, framförallt för norrmännen och framförallt av Basse som var väl, det var väl 11, han var MVP där i slutspelet. Så, viktig spelare i Färjestad. Exakt. Så lite kollar jag absolut. Mm, vad har du för några mål då inför vintern? Ja, det är ju för att spela så mycket matcher som möjligt och hjälpa Färjestad att jag har en lång och framgångsrik vår. Ja, Adam Ginning, välkommen till hockeyns huvudstad. Ja, tack så mycket. Du har ju haft en lite speciell karriär här och hela vägen i Linköping här. Du kan väl berätta hur du tänkte när du var i Färjestad här? Nej, men jag kände väl bara att jag har varit i LHC hela min karriär. Lite dags att testa något nytt kanske. Och sen fick jag ju även inte förlängd kontrakt, så det var inte mycket till val där heller. Men det kändes jättebra när det kom upp att jag kunde gå hit. Och det har känts bra. Utlånat till Vita Hästen var du, sen ändå var du lagkapten i JVM-laget. Det är tunga papper. Ja, nej, men det var ju skitkul att vara med där varandra året i rad och även få se på bröstet. Så det var jättestort och otroligt kul. Vad kan skalta publiken förvänta sig till dig här under vintern? Mycket fysiskt spel och stor och stark i defensiven är väl det som jag framförallt kan bidra med, och bra i boxplay också. Det här är ju nytt nu då, du får en liten nystart kan man säga. Mm, exakt, det var väl lite det jag var ute efter också, och det känns riktigt bra än så länge, så jag hoppas att det ska fortsätta så. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racket Center Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen.